Skivan avslutas med spåret Världens sista låt, som är en 18 minuter lång godnattvisa, ska man kunna säga, utan text. Jag gillar att avsluta alla album. Jag vet inte, jag ser dem alltid som någon sorts vågform liksom. Skivorna böljar fram i tempo, känsla och intensitet och sådär, men rundas alltid av med en ett avslutningsspår som...